Då så hörni, tänk vad dagen kan gå fort när man har roligt. Eller så var det just för att vi var hungriga och frusna och trötta eller vad det var för någonting som skulle inspirera oss. Men om ni nu tänker vad allt det här handlar om, det är egentligen de utmaningar som vi står i, en urbanisering som sker allt snabbare och konkurrensen om ytan i våra städer dels ska hantera både framkomlighet, mobilitet, attraktiviteten, livability som man brukar prata om ibland, och då också koppla ihop infrastrukturen med bostadsbyggande. Men lägg där till den nya tekniken som redan finns här idag, hur vi kan använda den på ett smartare sätt där allting är uppkopplat i stort sett hela tiden, hur vi kan optimera för att då använda den konkurrerade landytan på ett mycket smartare sätt. Det handlar i grund och botten om att kunna bygga smartare städer med hållbara transporter. Och det i sin tur också kan ge framtidens jobb. Men det är inte heller bara om städerna och de växande städerna. Det är lika mycket de områden som finns strax utanför stadskärnan eller längre ut i vårt avlånga land. Där transporter alltid på något sätt kommer att vara oerhört beroende för våra egna vardagsliv och arbetsliv. Och då är resandet ett oerhört viktigt verktyg. Och kan vi då gemensamt tänka, är kollektivtrafiken död eller lever den? Och hur behöver den se ut i framtiden? Ja, det här var en första teaser. Men en sak är säker. Det kommer inte göras av sig självt. Utan var och en som är här, ni är också en del utav det här. Och egentligen så behövs det mer av samverkan. Kanske inte bara trepartssamverkan som vi har hört om här idag. Utan det är verkligen allihop tillsammans. Och ibland är vi kollegor och ibland är vi konkurrenter. Särskilt när vi tittar på näringslivssidan. Men det är just i form av en samarbete och samverkan eller cooperation som vi med vårt svenska unika sätt att kunna jobba ihop faktiskt kan nå väldigt mycket längre. Vi har hört olika små teasers om att det händer väldigt mycket i många andra länder. Och det gör det. Inte minst när det gäller transportsystemet och då baserat på automation och digitalisering och tjänstifiering. Men det är också så att i Sverige så har vi en unik förutsättning. Det är att vi provar ofta med riktiga människor på riktiga områden med riktiga transporter. Och vi har både myndigheter och regeringar med oss. Det är det många andra länder som är rent utav avundsjuka på. Så jag skulle vilja skicka med. Det går fort. Sverige ligger långt före. Men vi får inte tappa tempo. Därför då har vi redan slutat att vara bra. Och det kommer inte kollektivtrafiken att må väl av. Och det kommer i slutändan inte våra medborgare och resenärer att må väl av. Så jag hoppas att den här dagen har varit stimulerande för er. Och framförallt, ni vet vad ni ska göra när ni kommer hem. Det är bara att sätta igång och tänka nytt. Och tänka framåt. Men ändå hålla på med det som ni gör. Och det är en utmaning i sig. Eller vad säger du, Jakob? Dagen börjar lida mot sitt slut. Jag håller fullständigt med, skulle jag vilja påstå. Ansvaret vilar stort på allas våra axlar. Vi måste göra egna aktiva val att möta framtiden med ett leende. Jag tycker från organisatörens sida att vi tackar Katarina Elmsäter-Svärd för en strålande insats som moderator. Och ber i samma andetag att få presentera 2017 års konferens moderator Katarina Elmsäter-Svärd. Nej. 11 maj kör vi igen här på Cirkus. Och då är det 10-årsjubileum. Räkna med buller och bång. Räkna med... Ja, men vi har lite planer, vi har lite idéer, vi har lite tankar. Dagar som dessa så är det väl klädsamt och kutym att man delar ut en liten gåva till talarna. Hoppas ni har noterat att vi inte gör det. För att jag försöker en liten personlig vendetta mot det här chokladmonstret som ni ser att jag förlorar. Alltså du ska ge bort presenterna, inte behålla presenterna. Då är det skillnad. Ja, det är skillnaden. Du tänkte så, ja. Men jag brukar alltid köpa... Ja. Läkare utan gränser får en gåva som tack för er insats. Hoppas att ni tycker att det är okej.
Katarina, ja, du skickar ju faktura så att det, ja, ja. Det löser jag. Jag hoppas det är okej. Ja, ja, absolut, absolut. Och framförallt, tidningen Trafikforum och Resforum tackar våra partners för ett varmt och djupt deltagande. Och jag tycker vi ses nästa år. Gör vi inte det? Men ska vi inte ses här ute först, innan nästa år? Ja, men okej. Okay. Ja. Vår huvudpartner, Hogia, bjuder upp till bord här ute med lite snittar, lite gott att dricka. Alkoholfria alternativ finns självklart. Låt er väl smaka. Och nu då? Nu ses vi nästa år. Eller här ute? Vi ses här ute. Tack ska ni ha.